En satsning som vi gör här i Slite, den kommer vara nödvändig för att samhällsbyggnadssektorn ska kunna bygga fullt ut klimatneutralt. Det är ett stort omställningsprojekt. Vi ska i princip bygga nästintill en ny fabrik till fabriken för att kunna omhänderta uppemot 1,8 miljoner ton koldioxid varje år. Hej på er. Jag ska prata om nya Eurocode. Och det är ju ett projekt jag har jobbat med ganska intensivt de senaste 10 åren. Och de senaste 5 åren har jag dessutom haft lite ansvar för det också i form av ordförande i den europeiska arbetsgruppen. Och jag har ju nu det stora nöjet att få visa er hur det ser ut idag. För vi har kommit väldigt långt. Men jag vill inleda lite grann med för Eurocode 2 för betong är bara en utav, som ni vet, 10 stycken Eurocodes. Och man jobbar ju då med projektet Next Generations Eurocode som man då började med 2015. I Eurocode 2 betongkonstruktioner, vi startade 3 år tidigare faktiskt och började redan 2012. Och det här ska utmynna då i uppdaterade Eurocodes och som då ska börja publiceras och ges ut ifrån sen på europeisk nivå redan 2023 och fram till 2025. Så är planen idag. Pengar har kommit främst ifrån alla som medverkar, så det är ju en branschstandard. Bygger på att branschen ställer upp med arbete, men vi har även fått lite offentliga pengar från EU för vissa delar, särskilt de här project team som fick i uppdrag att starta upp revideringsarbetet och sortera ut vad som behövdes göras. Och allt det där finns beskrivet i ett mandat från Europeiska kommissionen som heter M512. Så det kan man ju jämföra med för att se hur var det tänkt och hur blev det sen nu, för att det har ju kommit ganska långt. Man planerade då också för 3 nya Eurocodes. Nu blir det inte nya Eurocodes utan det blir någon form av övergångsstandarden för glas, för fiberkompositkonstruktioner och även för befintliga konstruktioner. Alltså en form av standard generellt för befintliga konstruktioner. Och det utpekas då insatser utöver vanlig teknikutveckling då i det här mandatet också. Och en stor uppgift som vi har haft är att öka användarvänligheten. Det heter på engelska increase ease of use, har varit ett stort mantra. Men även att minska antal nationella parametrar, det vill säga att harmonisera så mycket som möjligt trots att det då förstås aldrig går att harmonisera till 100%. Men idag ska jag bara prata om den Eurocode-delen som heter E1992 del 1-1. Sen så finns det då en ny branddel också. Den kommer jag inte prata om, men den har liksom utvecklats parallellt med det här. Och även den har vi haft ansvar för i vår arbetsgrupp då. Men så här ser det ut. Det här är det slutliga utkastet som då blev klart ganska så inte för länge sedan, den 15 september. Så skickade vi iväg det här dokumentet till vår högre kommitté som är TC250 för teknisk granskning och godkännande. Och de i sin tur har nu 6 oktober skickat det vidare till SEN. Så nu har så kan man säga, byråkraterna och juristerna på SEN huggit tag i det och ska bearbeta det så att vi i april 2023 någon gång skickade ut det på så kallat formal vote. Då ska det vara en omröstning i hela Europa. Omröstningen sker dock hos de nationella standardiseringsorganen. Så att i Sverige så är det SIS och SIS kommitté för betongkonstruktioner som kommer få
rösta då, TK556. Och om vi får ett ja, så är det faktiskt så, Marcus, att planen är att den då ska publiceras hösten 2023. Jag stämde av det där med vår kommittéordförande igår, för att jag var lite fundersam också då. Men han menade på att inget annat är sagt än så länge. Men så vet vi ju att så, shit happens liksom. Så, men vi hoppas väl på att vi får ett ja. Vi är ganska säkra på att vi får ett ja, för det här dokumentet är ju godkänt inom SC2-kommittén då, så att, och det är ju i princip samma folk som röstar igen. Så det var en majoritet som röstade för det i kommittén, och då tror vi också att vi får en majoritet att rösta ja i formal vote. Och då har vi en ny Eurocode 2 betongkonstruktioner nästa höst, när vi, nästa betongförening, eller betongdag kanske då. Det här är en lång, lång lista, och det här kan ni inte läsa i detalj, men det är innehållsförteckningen. Och det här har ju blivit ganska maffigt dokument på 435 sidor, och den vanliga Eurocode 2-användaren tycker då att det kan ju inte vara friskt, för den är ju på drygt 200 sidor idag. Då är ju hemligheten bakom, jag säger redan nu, det är att vi har alltså tagit brodelen och vätskebehållardelen och implementerat det i del 1.1. Så att vi har fått en skrift istället för tre skrifter. Och det gör ju då att det blir lite fler sidor också. Och det viktiga här, det är ju att det är bara 262 sidor som är huvudtext, som egentligen är det väsentliga. Det som den vanliga konstruktören för en vanlig konstruktion måste använda. Sen är det, resten är bilagor. 19 bilagor som innehåller information till den som gör saker och ting som är lite mer utöver det vanliga. Jag kommer närmare in på det inom kort, men det totalt så är det, utav de 19 bilagorna så är det 14 bilagor som är helt nya områden faktiskt. Och det är tre stycken nya kapitel också, men de är egentligen två administrativa kapitel som är nytt. Och sen så har vi flyttat utmattningsdelen till ett eget kapitel i Eurocode 2. Men de stora nyheterna här, och det som angränsar då till dagens tema, surprise, surprise, är ju förstås klimatförbättrade betongkonstruktioner. Här finns det en hel del nyheter i Eurocode som direkt knyter an och bidrar till att man kan arbeta med det här på ett konkret sätt. Bland annat då har jag nämnts tidigare idag, så tillåter nu Eurocode 2 att använda sig av en högre referensålder vid bestämningen av betongens hållfasthet. Och det är ju för att hjälpa den klimatförbättrade betongen som normalt har en långsammare hållfasthetsutveckling då, att faktiskt kunna utnyttja hela dess kapacitet eller prestanda då, upp till referensålder 91 dygn faktiskt. Det andra har också nämnts tidigare idag, det är de nya exponeringsmotståndsklasserna, som ju då är en beständighetsmärkning, prövning utav betongen, som då gäller såväl för den vanliga betongen vi använde igår skulle jag vilja säga, och den nya klimatförbättrade betongen som vi använder idag och imorgon. Jag kommer lite mera in på det, tror jag, i nästa slide också. Sen finns det en helt ny bilaga för bärande konstruktioner med återvunnen ballast, så att det är på temat återvinning. Och nu är det väl inte den där konstruktionen kanske vi ska återvinna, men om vi skulle vilja göra det, skulle vi kunna använda den här kalkstenen igen då, om den nu mot förmodan skulle rivas och dimensioneras enligt Eurocode då. Men mer intressant är kanske att också finns en ny bilaga för befintliga konstruktioner, och det här anspelar ju på temat återbruk. Det är ju många kloka människor som säger att det bästa vi kan göra för miljön då i byggbranschen, det är att inte bygga nytt utan att använda det vi har, även hela stommar. Och det här är ju då ett bidrag, Eurocodens bidrag till det, att det finns nu anvisningar om hur vi gör med gamla konstruktioner, som givetvis kräver en hel del nationella anpassningar så att det passar i alla våra länder, beroende på hur våra gamla konstruktioner och byggregler ser ut.
Det här med partialkoefficienter och det här med säkerhetsfaktorer är ju ibland lyft som en fråga, att det är inte särskilt klimatvänligt när vi måste lägga så mycket säkerhet på våra konstruktioner. Men det måste vi ju förstås göra då. Varje ansvarsfylld konstruktör tänker ju så. Men om vi har förstärkt kvalitetssäkring eller att vi har en bättre statistiskt underlag på materialet vi använder, alltså provtagning etc. etc. utökat, så har den nya uppdaterade bilaga A ger då möjligheter till att minska de här säkerhetsfaktorerna, partialkoefficienterna, och vi därmed kan få resursvänliga optimerade konstruktioner. Jo, det är det här med exponeringsmotståndsklasserna då. Det är Marcus nämnde det i morse. De betecknas XR och sen är det en bokstav beroende på ifall det är C, karbonatisering, DS, de-icing eller salt, och F, frost. Och i Eurocoden, vi är ju först ut att implementera i vår standard. Vi hade väl hoppats på att det här skulle komma in ungefär parallellt i EN206 också, men den processen har tagit mera tid, det är lite jobbigare för att det är de som ska förse oss med de här motståndsklass, hur vi bedömer betongen då. Men under tiden så har vi faktiskt hjälpt dem med att bestämma vad de ska heta i alla fall. Nämligen att de här motståndsklasserna kommer då få en siffra efter sig. För karbonatisering till exempel så finns en siffra efter, och den här siffran motsvarar då alltså kloridinträngningshastigheten efter 50 år för en viss referensbetong. Det är så vi klassificerar motståndsklassen. Och för konstruktören så ger ju det då input i vilket täckskikt vi ska använda med tanke på livslängd och med tanke på exponeringsklass. Så det är så konstruktören kommer använda exponeringsmotståndsklasserna. Och det finns en motsvarande tabell då för kloridinträngning också, där siffran då alltså är kloriddiffusionsfaktorn faktiskt då. Andra stora nyheter som jag nämnde då, så har vi slopat brodelen. Och alla förutom Tyskland var jätteglada för det, men vi har övertygat tyskarna att det här blir bra ändå. Det gör ju då att många regler är gemensamt, så man slipper nu sitta med två böcker och korsläsa referenser hit och dit. Men det finns ju några specifika broregler då som vi ändå har lyft fram och satt in i en normativ bilaga som då ingår i den här nya Eurocoden. Likaså med behållardelen, behållare för vätskor och andra granulära material tror jag den heter. Den är också integrerad nu i del 1.1. Och där har det också för det fallet blivit två nya bilagor, där den ena faktiskt behandlar sprickor och tvångsspänningar. Det är i princip sprickriskbedömningar som behandlas i det kapitlet. Eller den bilagan, och en annan bilaga behandlar vattentäthet, det vill säga täthetsklasser och annat som vi har i del 3 idag. Det finns en helt ny bilaga för kolfiberförstärkningar som vi då innebär, det här är en informativ bilaga, men där har vi i Sverige valet att använda den eller använda den handboken vi har idag, eller använda båda två och få ut någonting det bästa utav det. Så det är en del arbete som måste göras, men verktyget finns. Och sen så finns ett antal helt nya bilagor. En helt ny bilaga för rostfri armering. Den nämndes FRP-armering tidigare. Den nya Eurocoden som publiceras om ett år kommer alltså innehålla en bilaga om hur vi kan räkna med glasfiberarmerat armering, embeddet i konstruktioner. Och så finns det en hel bilaga för stålfiberarmerat betong också, som vi då skulle eventuellt ersätta vår standard idag, eller samma sätt där, att vi försöker bearbeta den, göra vår anpassning av den också. En annan stor nyhet, det här tycker jag är jättekul. Icke-linjära analyser ges då mer möjligheter, det vill säga icke-linjära finita elementanalyser ges möjligheter också. Det stora problemet har ju då varit att hitta rätt
säkerhetsformat på sådana analyser. Och där, det ges nu en helt ny bilaga hur vi kan räkna fram den globala säkerhetsfaktorn när vi använder oss av det här. Och på så sätt, det är ju faktiskt också en klimatförbättrande åtgärd, så kan vi alltså räkna mer optimerade konstruktioner även när vi har avancerade geometrier och utformningar. Nya regler för membranskal och plattor ges i en uppdaterad bilaga, också det för mer nyanserade beräkningar och resursoptimeringar. Och sen så har vi nya regler och anvisningar för förankring av det som vi har saknat hittills i Eurocode, nämligen modern förankring med såna här shear heads eller headed bars, armering med huvudet. Eftermonterad armering, det vill säga där man borrar in ny armering. Och skarvning med C-byglar som också har saknats anvisningar för, som vi har med nu. Och nya regler för confined concrete, det vill säga vi kan också där tillgodoräkna oss mer hållfasthet genom att tillgodoräkna oss omslutningseffekter. Minimiarmering har ju varit ett stort tema i Sverige också då. Där har man fått förbättrade, och jag menar då med förbättrat, mer nyanserade regler. Men i slutändan så kom vi fram till att vi trampade på många ömma tår, framförallt tyska tår var det faktiskt det här fallet, som gjorde att det till slut så hamnade det här i en bilaga då. Så den kan vi bara i Sverige då säga i slutändan, vi vill använda den om vi tycker att det är bra. Men vi kommer att kunna spara väldigt mycket armering på det sättet. Ease of use, jag tror att jag tar hela listan här på en gång för att hinna med. När det gäller minimiarmering för robusthet, den andra typen, så finns det numera då en hel tabell. Och det här liknar den här tabellen vi har faktiskt i svenska handboken redan idag. Men det har vi då infört i Eurocoden nu. Förankringslängder ges i en tabell som man väldigt snabbt och enkelt kan plocka fram sin förankringslängd utan att behöva räkna igenom 5 stycken ekvationer. För det enkla fallet, mer avancerade fall, så får man då komplettera det. De mesta materialegenskaper som är viktigt då för dimensioneringen för konstruktören i vanliga fallet ges i huvudtexten, men resten då med det finstilta så att säga ges i bilagorna, så det kan man då slippa läsa om man har vanliga konstruktioner. Och om man då räknar antal sidor så är det faktiskt så, trots att vi nu har en väldigt tjock bok, så har vi faktiskt reducerat texten med 35% när vi då har slagit ihop del 1.1 med 2 och 3. Och vi har tagit bort, för att göra Europeiska kommissionen glad, tagit bort 122 nationella val. Men så har det tillkommit 51 nya, eftersom det är nya kapitel och nya material och nya bilagor som då också krävde sitt. Men ni ser ju, summan utav det här fortfarande en minskning. Och det här är också kanske intressant då. I förra omgången när man skrev Eurocode från början så skrevs det inte så mycket bakgrundsdokument som förklarar hur man tänkte då. Och nu har ju de flesta gubbarna som var med på den tiden, de var ju pensionärer och till och med bara försvinna. Så vi har lagt ner väldigt mycket arbete med omfattande bakgrundsdokument med förklaringar till allt vi har gjort. Och just nu är det ett dokument vid sidan om som kompletterar de här 435 sidorna som är ungefär på drygt 1000 sidor. Så att det finns mycket läsning för den som är intresserad om varför det står som det gör. Sista sliden här då. Som sagt var, omröstning 2023. Vi hoppas då att det blir positivt resultat, vilket då gör att både den nya huvuddelen då, 1.1, och branddelen kan publiceras och sen någon gång i oktober 2023 faktiskt. Sen så skickas den ju ut till medlemsländerna och då har man mellan 1 och 5 år på sig att implementera och översätta de här eurokoderna, om man nu vill översätta. Och det här är ju någonting som i Sverige då tidigare skötts av Boverket och Transportstyrelsen.
Transportstyrelsen sagt att de kommer göra det. Boverket är fortfarande svävande på målet, för de håller ju på med projektet Möjligheternas byggregler. Så det är i dagsläget helt osäkert om vem som kommer ta hand om Eurocoden och den nationella implementeringen när den kommer till byggnadssidan, alltså hussidan då. För brokonstruktörer så är vi ju hemma med Transportstyrelsen. Men det innebär då att i worst case så har vi den svenska versionen utav den nya Eurocoden 2028, men förhoppningsvis tidigare. Tack så mycket. Vad kan utpekade insatser utöver tekniska utveckling betyda? Jo, men det var till exempel rostfri armering, fiberbetong, alla nyheter då, även kolfiberförstärkning. Det var utpekade insatser utöver den vanliga teknikutvecklingen. Sen har vi ju givetvis stökat om tvärkrafts- och stansningskapitlet en hel del också, så att det är nya ekvationer där, men det tillhör den vanliga, så att säga, teknikutvecklingen, skulle jag säga. Ska jag ta en fråga till, eller? Mm. Bra att Eurocoden är tillgängliga kostnadsfritt via Boverket. Ja, det håller jag med om. Bara skicka det mejlet till Boverket också. Kommer högre referensålder kunna tillämpas i AMA-anläggning? Ja... Det skulle jag väl hoppas att det gör. Nu är inte jag med på som kapitelutredare om anläggning, men vi måste ju ha standarden först implementerad i Sverige innan vi kan göra det. Och då tror jag att det är kanske två generationer AMA bort eller en generation AMA bort. Då. Men det hoppas jag. Hur får man tag på era bilagor? Ja, man får köpa standarden är väl det enkla svaret, va? Tror jag. Ofta är det VCT som styr parallellt med att hållfastheten växer, ökar även tätheten. Har någon funderat över det, om detta kan beaktas? Ja, det finns ju inget i Eurocoden, utan det där är ju liksom ingenjörskonstruktörskunnande för att optimera konstruktionen. Så där tror jag nog att den här guiden som Anders visade tidigare här kan nog vara mer intressant att läsa texten där för att besvara den frågan då. Men det är många som har funderat på det, det kan vi ju säga. Och det ställer till en del problem också. Det ställer också till en del problem, ja, ibland, det gör det. Eller ofta. Ja. Vilket land är mest samarbetsvillig? Ja... Svår fråga. Alla länder har haft sina doubts, kan man säga, och bråk, men eftersom jag har varit ordförande i arbetsgruppen så kan man säga att Sverige har varit mest samarbetsvillig för det. En satsning som vi gör här i Slite, den kommer vara nödvändig för att samhällsbyggnadssektorn ska kunna bygga fullt ut klimatneutralt. Det är ett stort omställningsprojekt. Vi ska i princip bygga nästintill en ny fabrik till fabriken för att kunna omhänderta uppemot 1,8 miljoner ton koldioxid varje år.